ögonen. Det var framförallt två personer som höjde temperaturen den första veckan. Gio Waldner var den äldste, det här var den yngste. Han är världens tuffaste skolpojk, men undrar om han inte är världens snabbaste också. Jag tror till och med han är 17 år och vi kanske håller på att se födelsen av någon riktigt, riktigt stor. Hey boy, get your rocks on. Oj, oj, oj. Vilken pärla. Oj, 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 han är på. Oj, han är träffad, hårt träffad också. Oj, bara ge järnet. 37-21 för Amir Khan. Otroligt, otroligt. Amir Khan, en av våra favoriter i den här turneringen. Det ska bli kul att se honom igen. Ja, du kommer nog lära dig, Johan. Nu var han ju inte ensam om att ta i lite, utan vi hade ju en ny kille i truppen som hade ett visst engagemang. Let's get ready to rumble! Hey! I think I'm fast feet, fast hands, in and out. Good accuracy I got. And quick and powerful as well at the same time. Amir Khan! He's the best boxer we've seen in Britain for probably 50 years. Oj, oj, han träffar hårt. Det är poesi. Våldets poesi. Oj, han är så snabb. Oj, vilken träff. Oj, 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 oj. Det bästa nedslaget i hela OS-turneringen. Ingen har varit nere så otroligt länge som koreanerna var. Oj, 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 oj! Bäst slut! Det är tokig på domen. Det är 10-2. Och de bröt vi! De bröt! Han är otrolig! Han är otrolig! Jag är kär, det är bara att säga det. Han är fantastisk! På TV-sporten tycker vi att Roger Blomqvist brukar kunna ta i ibland. Men Paolo Roberto är ett enormt nyförvärv. Vad är det som gör dig så förälskad? Han kan bli bäst. Det kan bli en ny Ali, det kan bli en ny Floyd, det kan bli en ny Sugar Ray. Han kan bli bäst. Han har alla verktygen i verktygslådan. Hey boy, get your rocks off. You boy, we put the clock on. You boy, you can't miss my friend. You get knocked down, get up again. Hey boy, get your rocks off. You boy, we put the clock on. You boy, you can't miss my friend. You get knocked down, get up again. Vad ska man säga? Jag är kär. Jag ser det på dig. Om Khan var en ny stjärna. Det jämför Christian Olsson med Stenmark och Borg. Nu ska vi till en kille som jämförs med en annan idrottslegend. Jag tänker på Muhammad Ali. Och här är han! Otroligt, vilken känsla! Vilken känsla! Och här den store mannen från Kuba, tre gånger världsmästare, olympisk mästare i Sydney. OS-boxningens bästa rond. Och kanske OS-boxningens två bästa boxare. Absolut. Khan föll i finalen mot den suveräne Kindeland från Kuba. Men vägen fram gjorde också 17-åringen till en vinnare. Han är otrolig! Han är otrolig! Jag är kär, det är bara att säga det. Han är fantastisk! Paolo Robertos engagemang gjorde ju att vi skickade ut honom på lite praktik på andra arenor. Han var på... Vad var det? Han var på segling. Han var på running target. Vi testade honom på gymnastiken. Så dressyret. Och just dressyr, det var ju något som Paolo gillade skarpt. Och det har präglat honom hela hösten. Oj, oj, oj! Han är så stark! Han är så stark! Oj, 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 oj! Nej, nej! Det är slut!
Det är slut! Han är fantastisk! Han är otrolig! Jag är kär! Jag är kär!